Jag heter Helena Roth och jag är en av initiativtagarna till Skolvåren. Jag vet inte om du har koll på Skolvåren, men gå in på skolvåren.se så hittar du all information som du behöver. Vi frågar i alla fall varför skola? Och det gör vi för att vi tror att vi behöver komma tillbaka till bakgrunden, till anledningen, till själva syftet, kärnan i varför vi har en skola. Vad är det för ett samhälle som vi vill skapa? Och då är det så här. Skolvåren föddes på Twitter i februari i år 2013. En kväll när jag och några andra sa att vi ville träffas. Och det gjorde vi. Och det gjorde vi i Varberg. Och vi blev faktiskt 130 pers. Och det skedde i juni. Det kan du också läsa mer om på skolvåren.se. Men det jag vill komma till var det här. Vi har sedan februari ställt frågan varför skola? Och lyft många varför, inte bara varför skola. Och när vi frågar varför skola så är det många andra som börjar tänka varför fritids och varför förskola och varför rast och så vidare. Men nu kommer vi att köra en artikelserie om varför skola, eller rättare sagt med folks svar. Vad du tänker om varför skola, det kan du då delta i. Om du går in på skolvåren.se så hittar du information. Då skriver du ner dina tankar kring varför vi ska ha en skola. Vad är det för ett samhälle som du vill bidra till, som du vill skapa. Då mejlar du det till skolvåren.se. Men nu är det så här. Varför skola provocerar? Och jag kan se det som att det provocerar på många plan. Vissa blir provocerade för att de redan är klara med den frågan. De har redan tänkt på det här kanske i flera år, vet precis och är otåliga och vill köra. Och varsågod, kör. By all means, kör! Så det ryker om det. Sen har vi de här borta. Och det är ju de som aldrig ens har tänkt tanken. Som inte ens har kommit att tänka på att man skulle kunna ifrågasätta det som vi kallar för skolsystem. Och vissa blir provocerade när vi då ställer den frågan, för de vill inte. De vill inte tänka tanken, de vill inte ifrågasätta, de gillar det som det är. Och sen har du alla här mitt emellan som då är i olika stadier här. Och det är så att vi började ställa frågan i februari 2013. Och framförallt de här borta kanske känner du att, ja men vad fasken, jag vill ju springa, kan inte sluta med den frågan? Nej, det kan vi inte. Ni ska springa vidare och vi kommer också springa vidare. Men samtidigt måste vi fortsätta ställa frågan, för här borta finns ofantligt många människor. Ofantligt många kloka människor. Och deras röster vill jag också höra. Jag är intresserad och nyfiken om det. Och då gjorde jag liknelsen av ett tåg. Att om jag ser skolvåren som en typ av tåg, så är det så att vissa är här borta, långt fram, väldigt nära loket kanske då, va? Som redan har tänkt varför väldigt länge. Här borta har vi då, det är kallt, det är långt bort från det är långt bort från loket så att säga. Folk som precis kliver på tåget. Och så alla stadier här emellan. Många olika tågvagnar. Och då är det ju så att det kommer att kliva på folk på detta tåget på många olika vagnar, på många olika stadier av den här resan. Och alla de vagnarna måste ju finnas där då. Så om vi säger att vi vill bara ha kvar den här vagnen, de som redan har tänkt i åratal kanske kring varför skola. Ja, men vad händer med alla de andra då? Det är ju, vi behöver ju väcka alla i detta. Så, då är det så. Vissa kommer att stå kvar på perrongen och säga hej då, jag är inte intresserad av det tåget. Och det är fine. Andra kanske kliver på någonstans, klättrar igenom det här tåget, svarar på frågan varför
och känner att nej, men nu är jag nöjd, kliver av igen eller hoppar på ett annat tåg som kanske går i en annan riktning. Och det är också fint. Men för min del är det ofantligt viktigt att skolvåren inte begränsar sig. Att vi inte ser det här som ett linjärt skede egentligen. Nu har vi ställt den här frågan, nu går vi över till vad-frågan, sen går vi över till varför-frågan. Nej, till hur-frågan menar jag såklart. Varför, vad, hur? Och sen är vi klara. För vi blir inte klara. Vi kommer alltid behöva gå tillbaka till varför, för varför är syftet? Och jag tycker att du ska fråga dig, vad är syftet med ditt liv? Och vad är syftet med skolan? Varför har vi en skola? Mina tankar idag. Gör en riktigt bra dag, min vän. Och du, gå in och kolla på skolbarn.se. Och delta gärna. Vi vill ha in allas röster. Var du än befinner dig i relation till det här tåget. På en vagn, på perrongen eller på ett annat tåg. Tjing!